Det här är den stora myten om det sena 1700-talets Stockholm. Ingen annan av eftervärldens många osanningar om människorna som bodde i den här stan för 200 år sedan har påverkat vår uppfattning om dem lika mycket som den här. Fått oss att tro att de var alldeles osiviliserade och tillåtit oss att förlöjliga dem och förvägra dem deras självklara rätt till ett rättvist eftermäle. Men än är det inte för sent att ge dem den erkänsla och den upprättelse de så väl förtjänar. Jag vet inte om ni håller med mig om det, men är inte det här själva symbolen för 1700-talets Stockholm? En snuskig och stinkande stad där man bara öppnade fönstren och tömde skiten rätt ut på gatorna eller ut på bakgårdarna där det här träcket sen fick rinna i en geggig ström genom de här avloppsrören direkt ut på gatan bland alla fotgängare. Men det kan jag säga. En sak som har tilltagit i mig under åren i samma takt som mina kunskaper om 1700-talets Stockholm har ökat, det är en fascination över hur lite vi egentligen kan om den här tiden och den här stan. Eller rättare sagt, hur mycket av det vi tror oss veta som inte har nämnvärt mycket med sanningen att göra. Det finns helt enkelt ingen grund för det i det gamla källmaterialet. Som exempelvis det här med hur det såg ut på gatorna här i Stockholm under 1700-talet. För ju mer jag har studerat det gamla källmaterialet och sen jämfört det med vad jag har hört berättas idag eller vad jag har läst och vad som har skrivits idag om den här tiden, jag menar, desto större och vidare har gapet blivit mellan 1700-talet och vår bild av 1700-talets Stockholm. Och det här är inte någonting bara som liksom florerar som en myt bland den breda allmänheten. Det intressanta är att även i den akademiska världen så frodas de här vanföreställningarna, helt enkelt för att det saknas en genuin grundforskning om det här. Jag menar bara en sån sak, jag kommer ihåg för 1000 år sedan när jag läste konstvetenskap vid Uppsala universitet och satt krökt över kurslitteraturen inför någon tenta. Och jag läste då en kursbok som var författad av en professor i ämnet, en gigant, en verklig auktoritet på området. Och jag minns än idag ordagrant vad han skrev om 1700-talets Stockholm. Stockholm var under 1700-talet inte bara rikets största stad. Den var också i särklass då det gällde lort och överträffade till och med metropolerna ute i Europa. Alltså, om man fick tro det här så skulle det ha varit då äckligare och skitigare på gatorna i Stockholm än i några av de liksom folkrikaste städerna i världen vid den här tiden. Som London som hade 900 000 invånare eller Paris som hade 700 000 och som alltså var 10 gånger större än Stockholm. Jag fick inte det här riktigt att gå ihop. Jag menar, en fråga som väcktes i mig där och då när jag var i 20-årsåldern och som jag inte har fått svar på än i denna dag, det är att vad var det man lyckades så bra med i London och Paris som vi här i Stockholm uppenbarligen inte hade fattat? Och där någonstans så bestämde jag mig för att jag skulle ägna mer tid och uppmärksamhet åt att studera det gamla källmaterialet, att läsa vad människorna som faktiskt levde eller bodde eller vistades här i Stockholm vid den här tiden, vad de själva hade
att berätta om den här stan. Och det kan jag säga, jag fick möta ett Stockholm som skiljer sig rätt markant från det Stockholm som vi vanligtvis matas med i både den skönlitterära men också facklitterära historieskrivningen. En av de viktigare källorna om 1700-talets Stockholm är de många reseskildringarna, förda av såväl utländska som inhemska resenärer som besökte huvudstaden och som berättar för oss om vad de fått se och uppleva här. Noga nedtecknade vittnesmål om både stort och smått i den här lilla stan. En av dem, en ung pommersk officer som besökte Stockholm 1789, intygade att om sommaren är och gatorna, vilka från november till emot slutet av april snöbetäckas, mycket rena. Stenläggningen jämn och väl underhållen, gatornas renhållning hela året om utföres på entreprenad. Medan en annan resenär hade svårt att dölja sin förvåning när han under en resa från Stockholm i april 1795 passerade Södertälje. Vid min resa genom Södertälje för några dagar sedan blev jag förvånad över anstalten därstädes med gaturenhållning. Föga eftergivande själva huvudstadens dråpliga noggrannhet i den delen. Man ser därav vad exempel förmå uträtta och vore till önskandes att alla övriga städer ville vinnlägga sig om enahanda propritet på gator och gränder som Stockholm och Södertälje nu briljerar med. Många sjukdomar skulle därigenom i vår förekommas. Inne i Gamla stan erlade husägarna en särskild gaturenhållningsavgift till staden, och entreprenören i sin tur ansvarade för att hålla stenläggningen jämn, rännstenarna rensade och gränderna sopade. Någonting som uppenbarligen sköttes med noggrannhet, åtminstone när man får tro den där polacken som anlände till Stockholm 1789 och som klagade över att gatorna är så väl sopade att fotgängaren känner varje liten sten genom skosulan. Är det inte lite intressant ändå när man tittar på den här gamla gaturenhållningssedeln som ju i sig är ett ganska unikt litet dokument eftersom man ju i regel kastade de här kvittenserna när de väl var betalade och tiden hade löpt ut. Men av den här då så kan vi utläsa att grosshandlare Dahlman har betalat renhållningsavgiften ifrån den 1 september 1789 till samma tid 1790. Och är det då inte lite intressant det här, hur det här bildar en kontrast mot bilden vi har av sörjan och geggan och skiten och smutsen, lorten som överträffade metropolerna ute i Europa. Nu ska man ju också understryka, och det är rätt viktigt, att när 1700-talets resenärer beskriver gatorna i Stockholm som rena, då är det ju naturligtvis med deras mått mätt. Hade vi hamnat här i Stockholm 1700-talet så är det klart att vi skulle få oss en och annan obehaglig överraskning, även om man ser till de faktiska förhållandena. Men vad allt det här visar, det är att myndigheterna och stockholmarna faktiskt hade ambitioner då som vida överträffade dem som vi har erkänt de här människorna vara kapabla att ha. Jag menar, det här är ju en rätt modern stad. Det är ju 1700-talet vi talar om, inte 700-talet som man ju ibland kan få för sig när man läser en del av det som skrivs om den här tiden idag. Men då kanske någon kontrar nu med att vänta. Jag har ju själv gått på stadsvandring här i Gamla stan och med egna ögon sett de här avloppsrören som ju ledde skiten från bakgårdarna direkt ut på gatorna. Eller som man kanske hört talas om eller läst om hur man ju tömde pottorna ut genom fönstren. Så var det ju. Det vet man. Skulle det då inte stämma med verkligheten? Nej, inte direkt. Precis som med gaturenhållningen och sophämtningen var också det som kallades avträdesorenlighetens avhämtande, alltså hanteringen av avföringen, utlagd på entreprenad
och sköttes av anställda bärerskor som med sina tunnor gick ronder i stan nattetid och hämtade avföringen från torrdassen på vindarna och på bakgårdarna, vilket sedan fraktades ut ur stan. Och i det bevarade entreprenadkontraktet är man noga med att understryka att hämtningarna måste vara avklarade innan klockan 8 på morgonen och att tunnorna som bars genom stan skulle vara tillslutna med lock för att hindra stanken från att sprida sig. Någonting som står alldeles klart för mig, det är att många av de här tokiga idéerna som vi har, att de faller samman bara genom att man använder lite sunt förnuft och lite enkel matematik, som bara det här. Jag menar, Stockholm hade den här tiden någonstans kring 95 000 invånare. Säg att man gör ifrån sig på pottan en gång per dag. Då innebär det alltså att årligen så skulle den här lilla småstaden då gödslas med innehållet ur närmare 35 miljoner tömda pottor. Och då tänker jag att om så nu var fallet, om man årligen öppnade fönstret och tömde ut den här skiten liksom, 35 miljoner gånger, om så nu var fallet, skulle den här stockholmaren som skrev den här insändaren i en av morgontidningarna sommaren 1784, skulle han eller hon då bli så upprörd över de här bärerskorna eller uttömmerskorna som de kallas just här, att de då hade dragit över tiden och inte blivit klara till klockan 8 på morgonen? Jag menar, skulle man bli så upprörd över två kvinnor med en tunna emellan sig om personen samtidigt levde i en stad där han eller hon formligen vadade fram i den här skiten som vi ju föreställer oss att de gjorde? Vad kan väl vara anstötligare, oanständigare, oangenämare, ohälsosammare än att på ljusan dag, helst sommartiden, råka på gatorna uttömmerskorna med deras stinkande kärl? Och som vi sa tidigare, det är klart att det har förekommit att någon har kastat ut någonting genom fönstret förr i tiden. Det var nästan konstigt annat. Men vad vi tenderar att göra rätt ofta när vi ska skildra våra förfäder, det är att vi hittar någonting som kanske var exceptionellt även för dem. Och så gör vi en norm av det. Titta, det var så här man gjorde på den här tiden. Och dessutom så väljer vi att nästan alltid tolka företeelser och fenomen till det värsta. Men ta bara de här avloppsrören då, som vi hittar lite här och var i Gamla stan och som då skulle ha lett skiten från bakgårdarna ut på gatorna. Tänk om det inte var mer dramatiskt än så, att det här bara var rör för att leda regnvattnet från bakgårdarna ut på gatorna, så att de här gårdarna inte skulle bli vattenfyllda. Precis som den som fortfarande finns kvar vid gården mellan Storkyrkan och Börshuset och som är i bruk än i denna dag. Och sammanfattningsvis så tänker jag på den där berömda maximen som 1700-talsfilosofen Thomas Torild myntade 1794 i ett helt annat sammanhang, men som kanske kan vara passande och gällande även för det här. Att tänka fritt är stort. Att tänka rätt är större. Och kanske är det nu hög tid att vi en gång för alla stänger dörren till åtminstone en av alla de myter som omger människorna som levde här i 1700-talets Stockholm.